Ja, så ser moppen ut nu. Jag fick hem den i alla fall. Ni ser ju bakljuset, blinkersen, sidokåpan, den kåpan som står PGA, fattas den andra skåpan här. Fattas. Ni ser. Blinkersen är framme med specialglas med reflex på, båda två. Och här framme, allting är väck. Lampan och kåpan och handtaget till den är av. Ska kolla här framme då. Hastighetsmätaren är helt totalt spaj. Ingen glas är här. Och här också ser ni här.